Vad heter bocken? Pelle. Pelle. Har ni den här inne i köket? Nej, inte någon. Inte den. Han var ute med mamma. Mamma och dina och vann med folk. Ja. Vantarna vill hon inte ha på sig. Det vill hon inte, nej, men det får ha lite skydd med, ja, med den där påsen. Att det är ganska kyligt. Ja, det är ju det. Ja. Ja, ja. Det är bra. Får det så bra. Detsamma du. Hej. Hej. Thank you.
så vi går lite efter fiskarna. Nu går förbi. Yeah.